23 18, matte 2b, matte 2bc och bc vux och matte 2a. Jag flyttar bara här. Då har vi 24 18 och matte 2c 23 08. Det här, som sagt, en av de klassiska frågor som förekommer på nationellt prov. Oftast de väljer en av dem, men det är en av dem som de får välja ibland. Så ger de en figur och en funktion så här. Och det skulle beräkna för skärningspunkten med koordinataxlarna. Koordinataxlarna, den punkten menar de. Alltså den punkten och den punkten och den punkten. Där de vill att vi ska räkna. Så ska vi titta på A först. Vi kan börja med A. Den säger så här. Den punkten är hela tiden x är lika med 0. Så kan vi använda den här igen. Så y är lika med negativ 2 multiplicerar 0 upphöjt till 2 plus 4 multiplicerar med 0 plus 6. Som ni ser, allt den är 0, den är 0, så har vi y är lika med 6. Så y är lika med 6. Okej. Och då, den där punkterna är y är lika med 0. De där punkter. Två punkter. Hela tiden y är lika med 0. Så vi kan göra det. Vi har negativ 2x upphöjt till 2 plus 4x plus 6 är lika med 0. Där kan vi. Och dividerar med allihopa med negativ 2. Därför vi vill ha positiv. Så är det att negativ 2, vi har maximipunkt där. Så har vi x upphöjt till 2. Jag skriver här. Ja, nej, här. X upphöjt till 2 minus 2x minus 3 är lika med 0. Nu har vi p som är negativ 2, q är negativ 3. Så p är lika med negativ 2, q som är negativ 3. Och då har vi x är lika med negativ. Och sen vi har p som är negativ 2, negativ 2. Dividera med 2 plus minus roten ur. Vi har också negativ 2, dividerat med 2 i kvadrat. Minus, vi har negativ 3, så negativ 3. Då har vi x är lika med. Vi har negativ negativ, så blir det positiv 1 plus minus roten ur. Som ni ser, det här också 1. Och plus 3, det är 4. Så har vi x är lika med 1 plus minus 2. Så x sub 1 är lika med 3 och x sub 2 är lika med negativ 1. Så den punkten är 0. Nej, förlåt. Sådär. Den här punkten är 3 och... nej. Alla. Förlåt för det. Vad säger jag? Det här är negativ 1 och 0. Och den här punkten är 3 och 0. Och den här punkten är 0 och 6. De där punkterna. Så vi är klara med den. Skärningspunkterna. Så vi har dessa skärningspunkter då. B-punkten med x är lika med x är lika med 4. Då sätter vi in där. Jag ska bara göra så här. Utöka så att vi ser. Så har vi y är lika med. Jag skriver här b. En annan penna. Y är lika med negativ 2x upphöjt till 2 plus 4x plus 6. Det skulle vi ha x är lika med 4. Den här koordinaten, x-koordinaten är 4, så y är lika med negativ 2 multiplicerar med 4 upphöjt till 2 plus 4 multiplicerar med 4 plus 6. Så har vi, det här är 16
Vi har negativ 2 där, så negativ 32 plus 16, det är också negativ 16, plus 6, det är negativ 10. Y är lika med negativ 10. Och C. C. Ska jag bara höja också. Y-koordinaten är 6. Så jag ska använda exakt samma där. Y är lika med negativ 2x upphöjt till 2. Plus 4x. Plus 6. Och Y är 6. Så x är lika med. Nej, 6 är lika med. Negativ 2x upphöjt till 2. Plus 4x. Plus 6. Minus 6 där. Minus 6 där. Ekvation. Hoppas att ni ser redan det. Där. Så har vi 0 är lika med negativ 2x upphöjt till 2 plus 4x. Jag höjer lite till. Som ni har sett innan, den här är kvadrering. Ni kan kvadrera. Kvadrering. Vad säger jag? Det här är en nollproduktsmetoden. Eller, PQ-formel kan jag använda också naturligtvis. Men jag ska använda nollproduktsmetoden. Så jag har den som jag ser till båda. Just nu. Gemensamma faktor. Varför mina ord hittar jag inte just nu. Så har jag 2 och 2x. Ser ni det? Den där är faktor. Och den här, jag har negativ 2x gånger x. Så ser du att jag har 2x där. Jag har också 2x där. Så kan jag ta ut den i parentesen. Utanför parentesen. Och de som innanför parentesen, den som är kvar. Negativ x som är kvar där. Och den som är kvar är plus 2. Den är lika med 0. Och den här måste vara lika med 0. Så x sub 1 brukar jag skriva direkt. Är lika med 0 för den här. Aish. För den här. 2x skulle jag skriva där. Förlåt. Så här sent på dagen så. Och då har man den här nu då. Alltså. Jag brukar dela så här. Så 2x är lika med 0. Så ser ni att det är 2x är lika med. X sub 1 är lika med 0. Och den andra är negativ x plus 2. Är lika med 0. Måste ta bort den där så att ni blir inte förvirrade. Och då ser jag att om jag flyttar den här plus x där. Plus x. Så har jag x är lika med 2. Så x sub 2. Är lika med. 2. Okej, jag ska titta på y. Jag har inte svarat. Punkten med x-koordinaten. Så den här punkten nu är vi 4 och negativ 10. Och den här punkterna som vi har nu just nu med c. Så har vi den första är 0 och 6. Och den andra är 2 och 6.